Nu är det dags för en till sån här intensiv, eller special, eller vad vi vill kalla de här. Men det är så här, vi är ju som sagt uppe i prästgården och vi är i expeditionen just nu. Det är 3 sängar här, vi har ett bord här. Vi ska vara i det här rummet, vi har stängt in oss. För det är här folk upplever olika saker. Det kan hända egentligen vad som helst här. Det kan vara knackningar, jag vet att vi har haft en SLS-kamera, vi ska testa det också. Haft uppmappningar lite överallt här. Men vi tänker att vi ska fokusera lite grann och se, kan vi få uppleva några enstaka av de fenomenen medan vi ändå är i det här rummet. Och stanna i det här rummet. Smäller det på övervåningen eller något annat, då får det vara. Vi går inte ut härifrån. Vi är ju helt själva här inne. Ja. Alltså vi har låst in oss i prästgården, vi är i expeditionen, ingen annan är här. Så hör vi någon som går där uppe, ja, vi kommer inte gå dit. Utan vi kommer lyssna på det i så fall. Då får det smälla, det får öppnas dörrar, då får det verkligen vara. Och det är egentligen bara för, det är klart, om du springer någon där uppe, då måste vi springa upp. Ja. Alltså om vi verkligen hör så tydligt. Men vi har ju låst in oss, det är bara vi här uppe. Ja. Och det är som sagt en unik miljö med unika möjligheter till olika saker som kan hända. Men vad tänkte jag säga? Innan, prenumerera som vanligt. Tryck in den här aviseringsknappen och vad ni gör, hypa. Tryck upp klippet så fler får se sånt här. Men jag tänker så här, vi gör så här, jag kommer gå runt med Melmeeten lite grann och se, får vi något utslag på det här så försöker vi kommunicera med det. För vi kommer starta och be alla energier. Vi har ju haft präst som har synts sen inne. Vi har väl Walter som kanske går förbi här. Och sen är det ju som sagt, bakom här är det ett rum till. Men det ska vi gå till senare. Det är ju så att här är många som upplever också att det är någon som sätter sig i sängen med dem. Jag vet inte hur många som har pratat om att de ser någon stå i dörröppningen. Den här dörren öppnas och stängs. Det var här också att spela in Spökjakt om ni kommer ihåg. Så det är ju med i den serien. När vi går runt. Och det var, jag tror det var Andreas kort som flög i hans jacka och hamnade under sängen. Ja, men det är så mycket sånt som hänt och det är för våran del. Ja. Men sen folk som övernattat här. Som upplevt sina saker. Ja. Det är jag kan säga att det är lite creepy nu att stänger in oss. Det känns som att vi stänger bort oss från tryggheten. Jag vet inte varför jag har den feelingen. Men startar Melmeet i alla fall. Starta den och hörni, är det så att ni har varit här i Borgvattnet i just det här rummet via expedition, skriv eran upplevelse. Vad var det? Är det vi? Ja, det kan jag. Det kanske var den som knagade till här. Skriv eran upplevelse. Vad ni har upplevt just i det här rummet. Expedition Borgvattnet. Men ska du börja med den och gå runt lite? Precis, jag drar igång Melmeeten. Så om det är någon här som vill prata med oss nu när vi är här. Vi har pratat förut säkert. Det låter lite grann från golvet så det kan vara vi som gör det här just nu. Vi har 20,4 grader där inne. Oh, wow. Mitt i rummet. Väldigt starkt. Jag hoppade till. Det där var jag inte beredd på. Den ligger här. Vem har vi här? Vad lång signal. Ja, oj. Kolla här. Det är 0 EMF. Så den tar någonting. Ska jag vrida på den igen? Där. Är det mot sängen någonting? Hela den här. Inte efter golvet. Nu är det här. Fråga vem det kan vara där då. Vem har vi här? Är det Walter som är med oss nu? Du byter en tonläge. Ja. Är det du Walter? Gör att den här går igång en gång till. Ska jag rör sakta och se om jag kan pinpointa den nu då. Där. Det är Väldigt coolt, väldigt lågt ner. Prova höjden, hur lång eller hur högt upp där. Dit är ändå... Hur lång är du? Ja, jag är 1,83. Ja, kanske sen gick det haka på mig. mig. 1,65. Men det försvinner ju. Vart har vi dig nu? Är du framför oss här fortfarande? Är du bakom mig? Gömmer under sängarna, för det vet jag också att vissa säger att... Vart står du nu? Kan du komma till mig igen? Är du kvar här? Nu får jag gå runt för nu försvann det. Va?
Och det där är ju någonting kraftigt måste ju komma runt antennen och påverka EM-fältet runt antennen. Exakt. Så det är inte... Det är lite coolt ändå att det bara kom och gick så här. Nu är det ju inte någonting. Ja, vad fasiken. Walter, kan du komma tillbaka hit? Du behöver inte vara rädd för oss. Vi är bara här för att kommunicera med dig och prata med dig. Rör den där en gång till. 21,1. Gick graden upp med 1 grad. Det är inte sånt. Det kan väl du och jag visserligen. Ja, vi är ju instängda här men... Ja. Walter, om du är bredvid oss eller om det var någonting annat. Jag ställer lite frågor så kommer du över den här järnpinnen en gång till. Det där var sjukt. Oj jädrar, vet du vad som hände? Det ilade till i min rygg. Vet du vart jag hamnade då? Nej. Första gången vi var här. Ja, när men det blev klöst. Jaha, den gången. Det var samma här uppe någonstans. Jag når inte riktigt. Okej. Ja. Jag kommer inte dra upp tröjan. Det finns inte en chans. Nej. Då på den tiden, då var man ju tränad då. Ja, det är Nej, klart. Det var, nej. Men det var precis som ett stick. Var det du som stack med ryggen nyss? Stick på ordentligt där. Ta och riv eller vad du nu gör. Du får det. Rör han där. Det är någon jävla doft som har dykt upp här också. Vad är det här för doft? Det här är inte... Det här tillhör inte prästgården. Det luktar inte dåligt heller. Det luktar som en äldre... Någon äldre persons parfym är det. Men det här är så mycket... Den är inte stark av, du vet, så här manligt. Det är så mitt emellan. Unisex? Ja, nej, men det fanns inte på den tiden. Nej. Är det en man som kom in här nu? Är det en präst här? Nej, shadow man. Många pratar om en man med hatt. Att du brukar stå i det här rummet. Gör du det? Gå fram till den här som Niklas har i handen då. Och rör den där eller påverka EMF eller temperaturen och få den att sjunka. Alltså den är ju... Jag stänger av den. Ja. Men det är sjukt att det inte är någonting där. Ingenting. Och graderna de går ju uppåt, men det är kanske du och jag som också gör det med att stänga av den. Men jag tänker så här, vi provar att lägga ut den, i alla fall en flux här, för det här var ju resultat. Exakt. Bara du rör på det en gång till. Ja. Man hör de här knäppljuden, man hör allting. Så den energin som är här inne just nu, vi känner lukten av dig. Men jag kan inte pinpointa om det är man eller kvinnlig doft. Nej. Förstår vad jag menar? Jag känner inte den doften. Den är precis här. Vem är du? Kan du få den här att byta färg? Är det en man som är här? Testa lägga till instrument. Där har vi den. Vi tar en X5 som tar EMF också. Se om den kan stå. Jag får lägga den där. Du som fick ena instrumentet att gå igång här. Jag vet inte. Är det en man så gå nära det här. Är det en kvinna som är här inne? Kan du röra vid någonting här vid sängen? Kan du flytta sängen? Jag tänker så här, vi sätter oss ner. Så får vi se om vi hör någonting. Därefter ska vi prova det och därefter prova lite EBP här. Känner du inte den där lukten? Nej. Alltså, det kan vara en gammaldags tvål. Luktar det då? Alltså som innehåller... Lavendel? Nej, den innehåller... Vad heter det man använder? Ros? Galltvål? Ja, typ. Den har en speciell doft. Att du tvättar det med en sån gammal tvål. Kan du göra ett högt ljud i det här rummet om du är fortfarande kvar med oss här? Gå fram till de här instrumenten. Ligger saker på sängen där. Sätt det så vi får se ditt avtryck på sängen. Det är också många som berättar om att du kommer in och så att någon har flyttat på överkastet eller som att någon har suttit i sängen. Jag startade Ovlusen också. Ghost mattress. Do not
touch object. Va? Ghost Madras. Spökmadrass? Ja, du kanske var det. Och sen nu, om man tar don't touch object, och så kan man ta ordet igen. Vern flow, som att objektet flög. Aha. Vad kastades här inne? Kanske var Andreas kort de pratade om. Nighttime. Let shining here some... Jag babblar på hela tiden. Vem har vi med oss här nu? Kan du komma nära mig och säga vad du är? Är du en präst? Som brukar gå här, komma igenom dörren, gå upp för trappen och sen försvinna. Famous. Ja, du är rätt känd. Många som har sett det och upptäckt, känt av det i alla fall. Knacka på den där dörren. Antingen den dörren eller den dörren. Så kommer vi öppna upp det i så fall. Om du är här. Knacka så här. What? Den avslutade du. Hörde du det där? Var det där i bordet eller vad fan var det där? Hörde det? Tuk. Det där var sjukt. Det är första gången jag fått en knackring. Jag hoppas ni hörde det där. För det där var riktigt coolt här inne i expeditionen i Prästgården. Knacka så här. Jag tror inte vi har lyckats få det på det där sättet. Ja, men den kommer ju direkt efter. Tack för att du gjorde det första gången. Vad coolt ändå att det var... Knacka en gång till. Det där gjorde du jättebra. Unlock. Vad ska ni låsa upp? Unlock. Har folk låst upp saker i den här byggnaden? Alltså jag har ljud utanför hela tiden. Hidden. Revoked. Återuppväckt. Portal. Unlock. Och eller få, vad heter det? Visa. Frammana. Nej men alltså det är en gömd portal. Ja, det är många som säger. Kan du visa vad den portalen, eller säga vad den portalen är? Ska jag prova en diktafon också? Ja. Otroligt häftigt. Coolt. Men jag vet inte vad som händer här. Jag blir lite chockad av det där efterknackningarna. Ja, de var ju riktigt, alltså det var ju så här, som om ni gör så här nu då. Och sen lät det som. Alltså, väldigt lågt. Inte jättehögt men. Nej. Jag vet inte som det var i bordet, lät som att det var i rummet någonstans. Exakt. Men vi provar en... Prova diktafon här då. Ja. Den energin som kom in i det här rummet och rörde vid den här saken som fick den att låta. Kan du säga ditt namn? Om den energin är här, kan du komma nära mig och säga ditt namn så jag får spela in det och lyssna på det? Har vi träffats förut? Var det du som klöste mig första gången jag var i den här byggnaden?
Är det någonting annat du vill säga så säg det nu. Stopp här. Bra. Lyssna. Den energi som kom in i det här rummet och rörde vid den saker som fick mig att våta. Kan du säga ditt namn? Och den energin här, kan du komma nära mig och säga ditt namn så jag får spela in det och lyssna på det? Har vi träffats förut? Var det du som knötte mig första gången jag var i den här byggnaden? Är det någonting annat du säger så säg det nu. Alltså det är jättemycket snack. Jag kan inte urskilja någonting. Men har jag hört vad jag tycker när jag gått igenom analysen. Det jag hör så kommer jag skriva det. Ni gör detsamma. Skriv det ni hör. För det finns någon som babblar där i bakgrunden. Det vet inte. Det låter som en yngre person viskar. Men det kan också vara en kvinna. Men är det Walter? Ingen aning. Men vad hör ni? Har ni sett något speciellt också? Kommentera det där nere. För det här är också rätt otroligt. Det har varit ljud, knackningar. Vi har haft utslag på Melmiten i det här lilla rummet. Exakt. Det är en del av bara den här prästgården. Jag menar, det här är helt otroligt. Så om det är någon som vill prata med oss lite till så kom in i det här rummet, gå fram till det pulserande ljuset och få den att lysa grönt om det är någon här som vill prata med oss. Behöver inte vara rädd. Så coolt, jag vet inte om det syntes när du filmade, när jag satt och lyssnade. Så började ögonbrynet rycka. Men du, det är ganska intressant. Jag sa inte det i förra... Jag vet inte om det blir, men när vi var i Röda huset tidigare, i en tidigare del, så fick jag ryckning lite i kinden så här. Och så säger du när det rycker i... Jag vet inte, jag vet inte om det syns. Nej, men det kan man göra. Gå tillbaka till förra gången när vi utredde köket och man tittar på det klippet. Eller Röda huset. Och kollade om Tonys mun om jag lyckades filma det. Ja, det är kinden eller någonting sådär. För det var som om någon satte fingret och bara höll på så här. Jätte... Var det du som rörde vid mig när vi lyssnade på uppspelningen här? Gör ett högt ljud här om du är fortfarande kvar i det här rummet då. Kan du öppna någon låda eller flytta någonting? Testa Melmiten igen. Alltså det här var ju riktigt häftigt. Ja, men prova och se om det. Vi ska ju inte vara här så länge till så att passa på nu. Det här är chansen för dig att... Ja, sen kommer du få chansen till alla som besöker också. Men ja, nej, precis. Nu kan du kommunicera på ett annat sätt. De flesta har ju inte med alla de här grejerna. Starta allting här. Så om du fortfarande är i det här rummet och du håller vid den här sängen. Hörde du det där? Det lät som någon tassade iväg från dörren. Barnfötter. Bra. Kom hit in och lek här. Du får vara här inne. Ingenting på den här. Det är konstigt att det är ingenting på Melmiten. Det är ett galet. Vart tog det fället? Gå lite mot dörren om du tyckte jag hörde att den tassade iväg där. Är du utanför här? Gör ett högt ljud vid den här dörren i så fall. Där är ett. Men undrar vad det var som kom och gick så där snabbt. Ja. Alltså det var ju jättetydligt innan och så bara tjoff. Men det var ju här. Jag kunde ju pinpointa det. Ja. Och så slutade det. Och du kunde följa efter också. Det var det som var så coolt. Det kliar min hals. Ja, det här är
jag vet inte. Hoppas ni har sett någonting som vi har missat. Det är jag som håller på här nu och ska stänga ner den här. Och det som är så intressant med den här, det är ju att ni kan uppleva det här. Det är ni som också upplever och berättar till oss exakt vad som händer i de här rummen. För vi har ju varit här, vi är väldigt mycket i byggnaden, men spökerierna är inte det som vi kanske prioriterar just då. Vi är mer och håller på och fixar och donar. Ja, men mycket med underhåll av själva huset där. Så att, det är det som är så intressant idag. Dels med instrument och utrustning och sen alla ni som faktiskt upplever grejer. Så återigen, har ni sovit över här expedition, vad upplevde ni? Skriv i kommentarerna. Ja. Eller om ni var här på ett dagsbesök. Vad upplevde ni i det här rummet? Exakt, gör det, kommentera. Såklart måste ni prenumerera på kanalen, tycker jag. För det är sådana här grejer vi älskar att göra. Jag hoppas ni tycker det är riktigt roligt med mig. Men jag tycker vi gör så här, vi byter rum. Vi tar ett nytt ställe. Jag hör saker hela tiden. Vi går vidare. Vi går vidare. Vi går vidare.